Tänk på det, de har USP nu som rör istället för att springa rakt upp. Move it! Decoys out! I am throwing a grenade! Nej, lilla grabbar. Va? Jag sa ju att ni skulle upp i mitten för att jag håller runt. Två gånger. Hoj! Sitt ner i båten, nu kör vi. I am planting the bomb.